klart. Ja, det här var en trevlig resa, eller vad säger du själv? Jo, eller hur? Ja, men helst ska vi göra om sen under ja, maj månad. Och då kör vi mellan Stockholm och Katrineholm. Då är du välkomna. Ja. Mycket trevligt. Det blir låter bra det. Ja. Ja. Nu står jag här och filmar in en film. Stod du när tunneln kom? Nej, då var jag inne. Men jag kommer stå här ända tills jag kommer fram i Stockholm. Men du kommer in i tunneln. Och nu är det inte så långt kvar. Här är Södertälje syd. Du står här inne. De där skivorna och de kvitsar benen på dig. Den rör sig hela tiden. Thank you.
känsla av att vi kommer in i en tunnel snart igen.
Mamma? Ja. Vi kanske kan hoppa över.